hovhjälp eller? Första kastet. Tror jag skulle få släpp. Då måste vi nästan väga så vi har någon största fisk, eller hur? 970. Har ni fått något? Vi har fått två. Va? Två, en gädda och en borre. Nej, vad fan. Det är sant. Ja, ja. Du ligger sist, P. 2-0. Kolla den när han fastnar i min lina. Nu måste han ta med hon. Jag kan lägga ner med hon. Oj, den behöver hål till. Jag har aldrig provat med hål. Ska jag hjälpa dig? Större än den första i alla fall. Två. Nej, jag får dra där. 2,250. Ja, filmar du? Står grannen här borta och skjuter ner. Sällan när jag har något på dem. Det är kniven bara skit. Nu kan du fiska med. Har du tagit foten? Ja. Just det. Lille fisk. Ja. Det är stort nu. En liten jävel. Han skvätter ner min iPhone. En jävel. Ja, det här är min borre kanske. Ja, jag har också. Jag har en liten järnstack. Ja, mindre än den här. Ja, det var. Ja, det är en firre. Tår han med kroken. Akta.
Här får du åk dit upp. Om vi klipper det här lite grann så låter det i alla fall som du hade fisk på i början. En jävla stock. Ja, det är ju tvärstock. Jag har gått och lagt sig. Har ni fått något? Inte den enda. Jag har fått en gädda. Så jag tappade en precis vid kanten på båten. Vad säger du? Nej, jag har fått en och så jag tappade en precis. Oj, nu blir det lite krångligt. Går det bra för dig, Eriksson? Hallå, det kommer att fastna som så. Hörru, vi kommer ju att fastna här. Och så runt kommer den här på.